Inte röra mig. Har jag alltid varit här?
mest underliga jag har hört. Såna vackra tunnor. Var tog det vägen? Djävlar från helvetets djup. Vi kommer hit. Thank you.
sett min fästmö. Hon sprang. Där. Jag försökte rädda henne. Ja. Har du sett henne? Vi gömde och ljög. Det finns inget över vattnet, över bron. Hitta den.
hade rätt att veta vad det var. Annars kommer mörkret falla.